Hallå! Hej! Ska vi leka? Ja, det kan vi göra. Vi leker korv med brödkull. Ja! Kull, Kull! kull, Kull! kull, Kull! kull, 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 kull. Hej, jag var med. Retar ni mig? För att det är roligt. Jag vill ha någon att leka med. Varför ska de hålla på sådär? Jag brukar inte retas. Jag tror jag måste prata med dem. Varför retade ni mig? Jo, för vi kände bara för det. Men vi hade bara det huvudet idag. Ja, det hade vi. Och det kanske var, leken vad vi gillar inte du för att det är lite killlek så här. Korv med brödkull. Ja, och vi leker med lite andra regler. Kan ni berätta reglerna då så kanske jag kan vara med? Det är en korvkullare, en korv med brödköpare och den vill kulla alla korvar för att lägga in dem i bröden. Och bröden är ambulanser och när kommer brödkullaren kullar de där grejerna då får man de där korvarna får man stå still tills ett bröd kommer eller tills löken kommer tar en och lägger den på en matta och sen när bröden har kullat korvarna, då får man gå igen. Tjejer kan också vara med och leka. Okej då. Kull, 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 kull.